I lördags morse behandlade jag en MC-förare för hans bäckenfraktur eftersom han höll på att blöda ihjäl. Han kom in sent på kvällen på fredagen i bild av neurogen chock och svarade bra på vasopressorbehandling. Tyvärr är han parapleg, lam i benen. Det såg ut som att hans bäckengördel skulle räcka ända fram till definitiv bäckenkirurgi. Men fram på morgonen så bara fortsatte han att blöda och konsumera mer och mer blodprodukter. Vi externfixerade hans bäckenfraktur med beredskap att öppna och packa buken, vilket visade sig inte behövas med X-fixen på. Och så passade vi på att upptäcka och externfixera en allvarlig knäskada som hade missats vid första vändan på akutrummet. Den här typen av patienter har ofta många skador. Därför ska de undersökas upprepade gånger och ofta intensivvårdas så man kan följa vitalparametrarna extremt noga. När vävnadsperfusionen till en människa är otillräcklig, då säger man att patienten är cirkulatoriskt instabil eller i cirkulatorisk chock, eller hur? Det uppstår vanligast för att man blöder ur sig. Men det kan också bero på så kallad neurogen chock. Typiska ortopediska skador där patienter kan blöda ihjäl, det är bäckenfrakturer. Alla öppna skador, det vill säga att blodet flödar ut på gatan så att säga, inklusive amputationsskador. Och även multipla långa rörbensfrakturer, alltså främst på lårben, underben och överarmar. I den här föreläsningen ska jag berätta om hur du hanterar C-problem från ortopediska skador. Bäckenblödningar hamnar retroperitonealt och där finns plats för att blöda ihjäl sig helt. När frakturer blöder så är det oftast venösa blödningar från själva skelettet. Och för bäckenfrakturer som blöder kraftigt så är det mekanisk stabilisering av bäckenet som är första behandlingslinjen. Ett lår brukar man säga kan rymma ungefär 1-1,5 liter blod innan det tamponerar av svullnaden. Men multipla frakturer, de ger såklart en summationseffekt på blödningsvolymen. Cirkulatorisk chock på grund av blödning, det behandlas med kontroll av blödningskällan och blodtransfusioner. Och vid en katastrofal blödning utåt, till exempel en mycket proximal amputationsskada, ett ben som slits av, då har blödningskontrollen faktiskt högst prioritet enligt ATLS nu för tiden. Det kan vara enkla metoder som att man trycker hårt mot såret där det sprutar blod eller att man stryper extremiteten med en tourniquet. Och det kan också vara lite mer avancerade metoder som att sätta en peang direkt på kärlet. En lite mer fiffilurig metod är att ta upp en ballong i aorta infrarenalt och blåsa upp den och så att säga stänga av blodflödet till nedre kroppshalvan. De här bilderna är på en patient jag hade som råkade skjuta av sig de stora kärlen i underbenet med en hagelbössa. Det var en jaktolycka. Hans liv räddades av en tourniquet direkt på plats som ströp benet. Och sedan räddade man det igen med skitmånga påsar blodprodukter på ett mindre sjukhus i Skåne. Och först när han var cirkulatoriskt stabil för att klara transporten, då kom han hit till oss. Det lyckades inte att revaskularisera benet som hade varit utan cirkulation ganska länge. Så jag amputerade honom primärt. Och nu är han levande protesgångare. Det här är CT-bilder från en annan patient som kanske räddades till livet av en tourniquet. Han kom in förra sommaren till mig efter en MC-olycka. Om ni ser att det saknas något på bilden. Vänster underben hade han kommit emot mitträcket på motorvägen. Och det amputerades traumatiskt på plats. Foten och underbenet kom in ganska välbehållna i hans MC-stövel. Han var tillräckligt stabil för att genomgå en trauma-CT innan vi tog upp honom till operation. Och då ligerade jag kärlen och fullföljde amputationen. Och vi täckte stumpen direkt och delhudstransplanterade från underbenet som hade kommit in i stövel i plastpåse. Om man inte lyckas få kontroll på en livshotande blödning, då kvittar det till slut hur många blodpåsar och koagulationsfaktorer du ger. Nu ska jag berätta lite om allvarliga bäckenskador. Det här är en kvinna som kom till mig. Hon hade cyklat och blivit överkörd av en buss. Och den bussen stannade och hon låg fastklämd under den. Man vågade inte varken backa av eller köra fram tills man vinschade upp den och tog ut henne. Ni ser att bäckenringen är isärsprängd
och ni ser att vänster höft är luxerad ut ur led. Och det finns en acetabulumfraktur som ni kanske inte ser på vänster sida. Den för med sig risk för nervskador sakralt. Det blir inkontinens, impotens och svaghet i benen som följd. Den för med sig risk för urinvägsskador och blåsruptur och ibland även skador på ändtarmen. Och som om det inte vore nog med att de blöder så har de en stor risk att få djup venfrombos också vid de här skadorna. Oftast, men inte alltid, så är det venösa blödningar från benet. Och den här frakturen måste temporärt stabiliseras för att kunna få en primär hemostas. Alltså att blodet koagulerar. Vi klassificerar bäckenringskador enligt en klassifikation som heter Tile. Det här är den första graden, en typ A-skada. Bäckenringen är stabil. Det här var en kvinna som flög av en häst och flög in i ett träd. Det här är en typ B-skada som är horisontellt instabil. Det var en MC-förare som krockade med en bil. Och det här är en grad C-skada som är vertikalt instabil. En patient som hade hoppat högt i suicidsyfte. Kom ihåg att en bäckengördel, den kan ibland reponera gravt instabila skador fantastiskt bra. Och man undervärderar skadans art på sin trauma-CT. Därför får man inte ta av gördeln hur som helst bara för att en bäckenfraktur ser fin ut på trauma-CT:n. Den ser fin ut på grund av bäckengördeln. Och när man släpper den så kan patienten vara helt instabil och börja blöda igen. Det här är en patient som kommer till dig på din akutmottagning. Han har gjort en MC-vurpa på en bana med sin tävlingshoj i 220 km i timmen. Och han kommer in med sänkt medvetande, han har öppna armbågsfrakturer och en underbensfraktur och han har ont från bäckenet. Vad är syftet med din nästa åtgärd för honom? Du ska få blödningskontroll. Du ska stabilisera hans bäckenring mekaniskt. 85% eller fler av alla blödningar från bäckenskador, de kommer från själva frakturen. Och så länge det rör sig i den, då får man inte en blodlevring. Om man ger blödningen förutsättningar att avstanna, det vill säga att det ligger still, då har kroppen väldigt bra mekanismer för att klara det i normala fall. Och sen är det en liten andel av bäckenfrakturerna som är så kallade komplexa bäckenskador, att de har samtidiga inre organskador. Till exempel på de stora kärlen i bäckenet. Och har man till exempel en bäckenfraktur och samtidig skada på vena iliaca interna, då är det ungefär 4 av 5 patienter som dör av den. Här är tågordningen som du inte får glömma. I första hand stabiliserar man bäckenet med en gördel, en tipod eller ett lakan som man knyter runt. Och man håller ihop fötterna. Om inte det räcker utan patienten fortsätter verka blöda, då tar man dem till operation och gör en extern fixation av bäckenet. Om inte det fungerar, då öppnar man och packar fullt med dukar retroperitonealt, alltså under buk och bakom bukhinnan. Sen finns det en liten andel av patienterna som har en artärblödning som bara står och spottar och det inte går på annat sätt. Där kan man ha stor glädje och rädda livet med en angiografisk intervention. Och då kanske man ofta till och med ser att det är kontrastextravasering på C-traumaseten och kan förstå vilket kärl det är. Det här är en länk till en liten filmsnutt som visar hur man applicerar en bäckengördel. Den ska sitta om trokantrarna, inte här uppe över buken. Man ska kunna göra en explorativ laparotomi på de här patienterna eller packa bäckenet. Det här är en annan typ av fraktur, en acetabulumfraktur. De kan också blöda och har hög risk för djup ventrombos. Men en sån här fraktur, den har inte nytta av en att klämmas ihop mer. Om lårbenshuvudet luxerar bakåt, ofta genom en bakvägsfraktur, då kan patienten få skador på ischiasnerven. Så den här typen av skador ska man också reponera fort. Men de förstår man ofta inte förrän man har traumaseten till hands vad det rör sig om. Det kan vara att man ska lägga ett streck på lårbenet istället. Den här typen av skador är mycket vanligare i Sverige än de instabila bäckenringskadorna. För de här kan uppstå även vid ett lågenergitrauma hos en lite skörare patient. Men bäckenfrakturer på bäckenringen efter lågenergitrauma, de är mekaniskt stabila. På grund av att man har otroligt starka ligament kring SJ-lederna och i bäckenbotten. Hur undersöker man en patient nu då efter högenergitrauma? Hur undersöker man bäckenet om man tror det kan vara en fraktur?
För det första, är benet felställt, en förkortning eller inåt- eller utåtrotation av benet? För det andra, är det svullet eller blåmisfärgat, alltså blåmärken? Ofta får man skrotala hematom som kan vara väldigt stora när man har en symfysruptur. Och finns det några öppna sår på huden? Känns huden lös och fladdrig? Ibland kan man få en avhanskning av huden som kallas för Morella-Vallé-skada, som är väldigt allvarlig i kombination med bäckenskador. Har patienten ont när man trycker på mjukdelarna eller försiktigt rör i höftleden? Man känner perrektum också. Är prostata dislocerad? Är det blod i tarmen? Det kan signalera en öppen fraktur. Ibland kan man till och med känna frakturspetsar när man känner genom tarmen. Den patienten måste ha antibiotikaprofylax tidigt. Och hur är sfinktertonusen och knipförmågan? Kom ihåg, det är inte bara ryggmärgsskador som ger inkontinens. Sakrala nervskador kan också sabba kontinensen. Och sen sist, kommer det blod från urinröret eller från vagina? Det kan också indikera en öppen skada och en skada på blåsan, uretra eller underlivet. Om man har minsta svårighet att sätta kateter i ett sådant läge, då måste man välja en suprapubisk blåskateter för att avlasta blåsan. Den MC-föraren som jag opererade i lördags morse, han som höll på att blöda ihjäl från bäckenfrakturen, där hade man låtit bli att sätta på en bäckengördel på akuten, därför att bäckenet var stabilt när man undersökte det på akutrummet. Hos en person som frontalkrockar med bil på 90-väg med MC, flyger över bilen och kommer in paraplegisk med 50 i systoliskt blodtryck och en frakturluxation i sin ena handled, där sätter man på en bäckengördel precis lika självklart som spinal rörelsebegränsning. Stabilitetsprovokation av bäckenet. Det är en urusel undersökning som inte ska utföras. Dels kan den leda fel, som den gjorde i fredagskväll. Dels kan det vara faktiskt farligt att rucka på bäckenringen, för det kan sätta igång blödningar igen hos en patient som redan har blött flera liter. Och du känner bara instabilitet hos en av fyra instabila skador när man gör så. 3 av 4 klagar på svåra smärtor och 100% av dem har ont när man palperar bäckenringen. Det är så man undersöker.